Tjena, tjena allihopa, det är Magic Mike. Tjena till 17. Grattis för ni har tagit till studenten. Lyssna, också jag vill säga en ägre sak att er. Lyssna, nu du ska gå till stranden och solen. Lite bronsas. Och också ni får ha för skuggor. Göra hafla, göra fester och sånt. Resa utomstånd. Och nu är det dags för Ruin. Jalla, hör du på grabbar. Everybody is kung fu fighting. Your mind becomes fast and lightning. Although the future is a little bit frightening, But the life that you're riding, you're alive and in the room. A brilliant ball of paint. You can be a work of art. You can go all the way. Look out! Now what would it take to break? I believe that you. Andreas, hur känns det? Strålande. Klassens Paralympic. Ja, det är alltid strålande alltså. Las chanclas. Todo despeinado porque no me dio tiempo de nada ponerme las chanclas y el bañador. Voy a la playa, había subido la marea. Entre las piedras de chipiona del faro. Y cuando entro en el restaurante me ve el cocinero con una paellera y a ver solamente paellera. ¡Asómate! ¡Asómate! ¡Mira dónde llega el agua! ¡Llegaba el agua hasta el restaurante! ¡Había subido la marea! ¡Ay! ¡Eso! ¡Ay, qué hacer! Ahora con los dos sacos de arroz. ¡Ay! Llama para Sevilla. Llama a Sevilla que traigo un país. Vilken är det man kan lägga med? Nej. Vilken är det man kan lägga med? Nossa, nossa, assim você me mata. Se eu te pego, te pego, vai. I've done my sentence, but committed no crime.
mistakes. I've made a few. I've had my shouts and kicks in my face, but I come through. And I need to go home. Åh, fy fan. Järnhandduken, fy fan. Hallå, tyst! Juff! Vad? Va? Duktig pojke, Alexander, duktig pojke. Har du sån här gummislangar till snoppen? Här har Nikola precis vunnit brännbussturneringen. Axeln helt och led. Skitnöjd. Nu har han bollen, det vill säga Epic Steel här. Ligger vidare bollen upp i backboard. Försöker fortsätta på sin egen. Vad händer i försvaret? Han får göra det hur länge som helst. Gå på den där bollen. 1-0 för NFU. Och just nu som det här resultatet ser ut så är de på väg att vinna hela gymnasiemästerskapet. Pauli måste lösa den här situationen på något sätt. Botten, plottan alltid redo. Bra positionering från NFU just nu. Bra passing mot mitten. Epic Steel löser 2-0 med 44 sekunder kvar. NFU är våra vinnare i gymnasiemästerskapet i Rocket League. De har gjort det, de har gått hela vägen. De klarade sig genom semifinalen, tog sig till finalen och de har gjort det fantastiskt bra ihop. Vilket starkt Rocket League-lag. Och in i nere, det är Barron, det är nu fin hook som går rakt in. Rakt in i den här movie banders toss, ulten. Är det en fin kindred-ult här? Men det kommer tyvärr inte hjälpa. Och här går första gamet till NFU. NFU. Nej, men det var riktigt, riktigt bra spelat. NTI emot NFU, Nils Fredriksson. Men här efter så kommer vi kalla dem för NTI mot NFU. NTI kommer vara på blue side till att börja med och NFU på red side. Och det kommer bli en riktig hype match skulle jag tro. Det är mot NFU för att vi ser en tynda med pick som kommer in. Eller en tynda med band ska jag säga som kommer in. Som vi kanske inte riktigt hade förväntat oss ur ett metaperspektiv. Nej, men om man tittar på matchhistoriken för Epic Seal så har han spelat väldigt mycket tynda med och har en väldigt bra win. Tog 4 kul från Karpsen. Ja, vi landar i den här matchen nu och sitter och diskuterar taktiken inför nästa match. För där går Nexus ner. NFU tar den första matchen. Leder med 1-0. Snyggt jobbat. Nästan hela motståndslaget. Där går faktiskt munnen ner. Laserbom är alldeles för nära den där jackan för att stå lite grann. Och vi hinner se ytterligare ett ace innan NFU sänker matchen. Det här var lite rinse and repeat från första gamet. Tycker jag var mycket att NFU tog kommandot tidigt och behöll kommandot ett bra tag. Tappade lite fäste i topplanen när Pendlov fick turnaronen i en M2-situation mot både Jax och Munde. Men det hade mycket mest att göra. Stop it! Get some help! Oh, I almost forgot, Carl. This means I'm sponsored by Nicole. Anton. Jag åker fast på kniven. Ja du? Pengat. Nej, jag vet inte. Ja du?
Det var inget mer. Har en till femma kommande mannen. Scammer cut IRL. Jo, den är den. Precis. Jag hörde Filip skulle redovisa då. Ja. Han är här för första gången, så han kan ju ta det nu så han inte försvinner bort sen. Så han inte försvinner bort sen. Man vet ju aldrig. Och Anton. Fast Anton är sjuk idag. Anton är sjuk. Så det blir Filip eller Erika. Och vi valde Filip. Vi valde Filip. Vad säger Filip och Erika själva, är ni redo att redovisa? Vi kör en per. Vi kör en per. Eller så går båda. Ja. Är det okej för dig? Sådär va? Ha, du fick corona, bitch. Uh-oh, retard alert! Retard alert, class! It feels good to be a gangster. A real gangster ass nigga plays his cards right. A real gangster ass. Han har varit sån skitsak. Det är ju väl. Hi Christian. It's me. Your favorite lord and savior. Jesus. You're a trash math teacher. And you know what? Go fuck yourself. Praise be. Have you ever been walking down the street with your best bro, and while you're walking you accidentally touch hands? You think to yourself, that was weird, but I'm not gay. You are. You are gay. Vad gör du? Vad? Han ska blanda igång! Ta dem! Det är Alkis! Ja. Jaha! Vi är ute! Nej, vad gör du? Det verkar högt, bror! Fan! Vad händer? Här ligger Daniel! Oh! Han ligger här och chillar, alltså! Och där är Johan! Kramar Johan! Oh. Och där är Kalle igen! Var är Johan? Är Johan på toan och spyr? Tugge. Tugge, simmar du? Ja, jävligt sjukt. Hallå, Emma. Nej, sluta! Sluta, vill jag sluta! T17, tändeska challenge! Jag ska vara samma på det där. Jag tycker inte att vi borde ha samma väldigt bra. Tycker du inte nu? Han är ju lite... Ja. Så, nu är jag den. Så.
Vad hände? Sommar 2020! Hoppa! Hjärtligt välkomna till årets student här på NFU. Det är inte så många idag, men ni är hjärtligt välkomna då. Även ni som följer via Facebook är välkomna hit. Kanske ett bättre val idag med tanke på vädret. Innan vi drar igång firandet här så lite praktiska saker kring vad som kommer att inträffa. Om en liten stund kommer T-Britton att få springa upp på scenen. Väl här uppe kommer de bli uppropade en och en. Normalt sett hade vi haft betygsutdelning här uppe på scen. Nu har de redan fått sina betyg inne i matsalen. Därefter så kommer det bli en stipendieutdelning för att sen avslutas med studentsång och utspring till er. Den här klassen har varit med om det historiskt. Och det är den första avgångskullen som har fått avsluta sina gymnasiestudier på distans. Det vilar ett stort ansvar på eleverna och jag måste säga att det är en stor bedrift de har åstadkommit med att lyckas prestera även trots att de inte har kunnat vara på skolan. Så för det ska de bli ihågkomna. 3 år på gymnasiet går väldigt fort för vissa, andra tycker att det har varit en evighet. Men det här är inte slutet, det är inte ens början på slutet. Däremot så kan vi säga att det är slutet på början. För nu väntar nästa fas i livet för alla studenter. Olika val ska tas och göras. Jag tror att klassen är redo. Vi kollar. Tove, är de redo? Då så, då är det med stor glädje och stolthet som vi släpper upp avgångsklass TE17 på scenen. Välkomna upp!
strangers to love. You know the rules, and so do I. But the commitment's what I'm thinking of. You wouldn't get this from any other guy. I just wanna tell you how I feel. Gotta make you understand that you are a man to man. Stipendiet, det gör vi årligen till den elev i varje avgångsklass som har det högsta betygssnittet. Och i år tillfaller detta stipendie Nikola! Tack så mycket! Tack så mycket allihopa! Tack för den här skolan! Det var tre fantastiska år! Det var de bästa åren i mina liv. Ja, alltså, jag är så glad. Jag vet inte vad jag ska säga. Tack så mycket. Då är det dags att avsluta med studentsången innan ni får kliva ner till er anhöriga. Kläm in nu. Ja. Låt dem oss fröjdas i ungdomens håg. En tappa hjärtat med friska slag. Come a long way from where we began. Oh, I'll tell you all about it when I see you.